Hej, jag heter Karin Andersson och jag är ny kock i mitt kök. Min bakgrund som kock ser ut som så att jag gick i restaurangskolan i 3 år. Jag började jobba på restaurang Trädgården i Göteborg. Var kvar där rätt många år. Sen drog jag till New York, var runt där ett tag. Uppe i Åre har jag även kokat lite. Och de senaste 3 åren så har jag drivit restaurang i Brasilien. Det känns kul att vara ny kock i mitt kök. Spännande. Det jag ser fram emot mest med mitt kök är nog gårdsbesöken, tror jag. Åka runt och se olika gårdar runt om och träffa roliga folk och så. Tommy Myllymäki är rolig, spontan, väldigt kreativ och lite busig så. Kul. Tommys mat är god faktiskt. Jättegod. Han jobbar mycket med svenska råvaror och det tycker jag är roligt. Som kock är jag lite mer oförutsägbar. Jag blandar rätt mycket. Gillar internationell mat och svensk mat jättemycket. Gillar att blanda mycket olika råvaror i en rätt. Den bästa vardagsmaten är för mig superenkla råvaror som man kryddar upp med olika kryddor, olika kanske torkade kryddor, lite bortglömda kanske. Och sen mycket syra, citrusfrukter är kul. Det vanligaste misstaget är att man saltar för lite. Smakar inte på maten utan man lagar på där och sen så serverar man och sitter man vid bordet och säger att det här smakar inte så mycket. Det är jättelätt att fixa till vid spisen att man smakar liksom.